funktionsmässigt, eller? Sånt, det ser mer realistiskt ut. Vad heter du? Eskil. Vad sa du? Eskil. Eskil. Eskil, ja. Eskil, Eskil du. Ja. Är han samma med dig? Nej. Det är mest realistiskt. Mest detaljer och gå fint och allt detta. Ja. Men Anders, vi kan skriva det här. Vi får inte detaljer. Vi har lite detaljer. Vad ska vi ha med modulerna då? Det blir nog bra. Ja, den lilla. Nej, en skala. Men sättskala är ju väldigt nyttig. Det blir lite sån. Thank you.
Okej. Ulrik, så det er det litt rundt via Garnes og rundt her.